Då fortsätter vi med socialutskottets betänkande 7, hälso- och sjukvårdsfrågor, och ordet för anförande går till Per Ramhorn, SD. Varsågod. Tack, herr talman. Vi ska idag debattera socialutskottets betänkande nummer 7. I det här betänkandet behandlas motioner inom hälso- och sjukvårdsområdet. Ett stort och viktigt område som berör oss alla förr eller senare. Jag kommer hålla mig inom de motioner som rör sjukvården, när jag bestämt den palliativa vården, alltså vården i livets slutskede. Dels för att ha egen erfarenhet av det, men också för att det är ett prioriterat område för oss sverigedemokrater. Lite senare kommer min kollega Junia Kronlid att berätta om våra motioner inom abort och fosterdiagnostik. Herr talman, Woody Allen lär ju ha sagt att han inte är rädd för att dö. Bara han slipper vara med när det händer. Och det är väl kanske så många av oss känner, att döendet skrämmer mer än själva döden. Att förbättra vården i livets slutskede är oerhört viktigt. Alla som har behov av palliativ vård oavsett diagnos ska kunna få det av kompetent och välutbildad personal, oberoende av ålder och bostadsort. Och då inte minst när det gäller barn. Nu har alla säkert här inne läst eller hört om Astrid Lindgrens kända barnbok Bröderna Lejonhjärta. Det handlar ju om livet och döden. Där huvudrollsinnehavaren Skorpan säger: hur kan det vara så hemskt att en del måste dö när de inte ens fyllt 10 år? Den här historien har ju naturligtvis berört mig och många andra. För den träffar något djupt inom en. Barn ska inte dö. Så enkelt är det. Barn ska inte helst bli sjuka. I alla fall inte mer än en förkylning. Men tyvärr ser ju inte verkligheten ut på det viset. Barn drabbas av cancer och andra svåra sjukdomar. Var fjärde barn som drabbas av cancer kommer att dö av sin sjukdom. Mellan 400-500 barn och ungdomar dör årligen av olika svåra sjukdomar. Och just att förlora ett barn är varje familjs värsta mardröm. Något man inte ens vill tänka på. En som vet hur det känns att förlora ett barn var en pappa till en 4-årig flicka vars dotter hamnade mellan stolarna. När det gäller att få tillgång till den viktiga palliativa vården. Varken kommunen eller landstingen vill ta ansvar för den här lilla flickan, vilket fick förödande konsekvenser. Den här pappans berättelse berättar på ett känslosamt sätt. När hon föddes på BB fanns sköterskor och doktorer beredda. När hon gick bort var vi ensamma och inte fick någon hjälp från någon. Det värsta var inte att min flicka dog. Det värsta var att min flicka hade ont och att vi inte kunde hjälpa henne. Den här pappans berättelse är naturligtvis skrämmande och smärtsam. En berättelse som aldrig egentligen skulle behöva berättas i ett land som Sverige. Herr talman, många familjer önskar att deras svårt sjuka barn vårdas hemma så långt det är möjligt. Och då är det ju viktigt att det finns tillgång till en palliativ hemsjukvårdsteam, oavsett var man bor i landet. Så att barnen kan känna och deras föräldrar kan känna sig trygga med den medicinska behandlingen som smärtlindring, men också kunna få psykologiskt stöd och råd i den extremt svåra situation som de befinner sig i. Men idag är tillgången till en palliativ vården för barn ojämlik över landets regioner och kommuner. Idag spelar ålder, diagnos och bostadsort stor roll för vilken hjälp man kan få. När det gäller vuxna har kommunen skyldighet att erbjuda hemsjukvård. Barn har inte samma skyddsnät på grund av att kommunerna har bara ansvar för hemsjukvård från och med en viss ålder. Oftast från 18 år och uppåt. Problemet uppstår att det inte finns några tydliga överenskommelser mellan kommun och landsting. Och man har inga underlag att agera efter. Och det innebär i förlängningen att barnen och föräldrarna kommer att kläm. Vi menar att nu är det dags att införa ett lagstadgat krav som tydligare förstärker kommunernas och landstings ansvar på det här extremt viktiga området, vilket säkerställer en sammanhållen vårdkedja. Nu är det viktigt, och det ska man komma ihåg, att alla familjer vill inte att deras svårt sjuka barn ska vårdas hemma. Och det är viktigt att respektera även deras önskemål.
Och det är viktigt att det finns alternativ från familjen. Idag har vi ett hospice för svårt sjuka och döende barn i hela landet med 8 vårdplatser. Vilket är allt för lite för att täcka det behov som finns. Föräldrar som befinner sig här i den här extremt svåra situationen med all den oro det innebär ska ju inte behöva kämpa för att deras barn ska få rätt till en fullgod palliativ vård i livets slutskede. Barn och ungdomar ska naturligtvis ha rätt till samma palliativ vård som vuxna oavsett var i landet man bor. Allt annat är fullständigt oacceptabelt och det kan vi säkert alla här hålla med om. Herr talman, den palliativa vården för barn har både likhet och skillnader och när man jämför med den palliativa vården av vuxna. Det är viktigt att inte betrakta barn som vuxna, även om de drabbas av fysiska och psykologiska och andliga aspekter som en obotlig sjukdom innebär. I det nuvarande nationella vårdprogrammet för palliativ vård finns inget avsnitt om barn, vilket vi anser är otillfredsställande. Till sist, herr talman, en god palliativ vård handlar om att lägga liv till dagarna och inte lägga dagar till livet. Vi ställer oss bakom samtliga reservationer, men för tids vinnings skull så yrkar vi på 10, 19 och 34. Tack. Tack.